en rad lite snabba boktips inför sommaren. Timmarna av Michael Cunningham, en bok som utspelar sig i tre olika decennier. Handlar om tre olika kvinnor, kärlek, litteratur, livet, Virginia Woolf. Vad mer kan man begära av en bok? Monica Alice, Den okända historien, är en alternativ historisk liten sak som handlar om Lady Diana, Princess Di. Vad hände egentligen? Kanske dog hon inte, kanske iscensatte hon sin död och flydde själva verket till USA för att leva ett stillsamt liv undan gömt. I den här historien så är det så, och där så blir hon också spårad av en journalist. Den är jättespännande, dramatisk, liten, ja, märklig men väldigt läsvärd historia. Eleanor och Park av Rainbow Rowell är en ganska originell och speciell liten första kärleken, olycklig ungdomshistoria. Hon har väldigt, väldigt personligt och bra språk, lite säregna karaktärer, väldigt romantisk, fin, långsam. Ja, väldigt bra helt enkelt. Sofia Nordins En sekund i taget är en adrenalinsprängd historia om hur världen nästan har gått under. Människor har dött i någon form av mystiskt sjukdom, något virus, oklart vad. Och huvudpersonen Hedvig är möjligtvis den enda som har överlevt här typ i hela Sverige. Så att det är liksom svenska miljöer. Hon flyr ut till en 4H-gård och försöker överleva helt på egen hand. Klaustrofobisk, sorglig, jättebra. Khalid Hosseini är kanske mest känd för sin roman Flyga drake, som också blev film, som handlar om två pojkars uppväxt i Afghanistan, krig, klassskillnader och så vidare. Det här är hans andra roman, den heter Tusen strålande solar. Och här får man följa två stycken kvinnor i Afghanistan som på olika sätt blir bortgifta med samma man. Väldigt gripande bok. Amor Towles Artighetsreglerna är nästa boktips. Utspelar sig på 30-talet i New York. Man får följa två stycken väninnor och deras möte med en väldigt stilig överklassman. Där ingenting riktigt blir precis som man har tänkt sig. Det är någon slags den berättas lite baklänges. Man får följa nutid, dåtid. Det finns kärleksförvecklingar. Det finns klasskillnader. Väldigt vackert, långsamt skriven. Det var den. En klassiker, 1984 av George Orwell. Det är ju väldigt många som håller på och läser Hungerspelen och Divergent-serien och så vidare nu. Och det här är ju liksom rötterna till den typen av dystopier som skrivs idag. En av de tidigare som kom ut på slutet av 40-talet. Och det är härifrån konceptet med storbror ser dig, Big Brother, kommer ifrån. Det handlar om en man som jobbar för ett ministerie i den nya regimen, och det här är liksom väldigt totalitärt styrt. Allting kontrolleras, historien ändras allt eftersom man liksom politiskt anser det lämpligt. Man går tillbaka och ändrar i böcker och tidningar för att det ska stämma överens med den rådande världsbilden. Språket begränsas, man är kontrollerad med liksom videokameror dygnet runt även i hemmet och så vidare. Och så är det då en man som börjar ifrågasätta det här med hjälp av en kvinna han träffar. Och, ja, den, ja, väldigt spännande. Och som sagt, lite rotläsning här tillbaka till rötterna. Det här var en sån här riktig snackis, en man som heter Ove av Fredrik Backman. Och jag tänkte så här, ja, det är en sån här bok som alla läser och ska gilla liksom. Men sen läste jag den och den var faktiskt fantastisk. Jag skrattade, jag grät, jag gick därifrån med en otrolig kärlek för denna sura, äldre medelålders Ove, mannen som styr och ställer i bostadsföreningen där han bor och kör Saab som han har gjort hela livet. Den är jättegripad, jätterolig, och det är imponerande hur man kan berätta livet för en hel familj bara genom att beskriva deras olika bilköp. Snyggt jobbat, Fredrik Backman. Lloyd-Jones har skrivit den här boken, Att tro på Mr. Pip. Den utspelar sig på någon form av ö i Stilla havet som är märkt av både någon slags inbördeskrig. Det är lite, man får inte så detaljerat exakt vad det är som händer, men någon form av inbördeskrig. Det finns lokala liksom, partisansoldater och soldater utifrån. Och här lever då Matilda med sin mamma. Hon är i någon slags kanske 12-årsåldern. Och det finns en sådär väldigt
lite hopplös känsla över det här stället. Matilda, hon är väldigt vetgirig och hon får en väldigt fin kontakt med läraren på byn som heter Mr. Watts, som är den enda vita mannen på hela ön. Och han börjar läsa för barnen i skolan ur Lysande utsikter, den här Dickens-boken. Det är liksom den enda boken som de har där på skolan. Så han börjar läsa för dem och barnen börjar jobba med den här texten och liksom de börjar utvecklas så mycket att det faktiskt blir ett hot för de här militärerna på ön på något vis. Ja, det är en väldigt lågmäld men ändå magisk berättelse. Jag tror på Mr. Pip. Det här är en sån här riktig sommartegelsten. En halvgul sol av Chimamanda Ngozi Adichie. Den utspelar sig i Nigeria under inbördeskriget. Man får följa en medelklassfamilj där som har, de har liksom jobbat på universitetet, bra jobb, trevligt hus. Och det är ett tvillingpar, två systrar som man framför allt får följa. De har valt ganska olika vägar i livet. Och sen så då drabbas Nigeria av det här inbördeskriget. Man får följa de här två systrarna, hur de tvingas fly och så vidare. Så att det är riktigt, det är någon slags släktkrönika, det är en krönika över Nigeria, över liksom inbördeskriget. Väldigt gripande, läsvärd, lite lång, men nu är det ju sommarlov så det ska nog gå bra. En till klassiker, Moa Martinsson, Mor gifter sig. Mia växer upp med sin mamma och sin styrfar, och det är fattig Sverige, man jobbar som kanske tvätt, dagavlönare på olika sätt, och det här är framförallt en berättelse tycker jag om hur hjälplös man som kvinna blev i ett förhållande till en man som söp på den tiden, och det var ju väldigt vanligt, det var väldigt försupet och fattigt i Sverige i början på 1900-talet. Och man får liksom se hur de tvingas flytta från ställe till ställe, hur de tvingas gå och leta upp den här styrfaren, för det är han som drar in de lite större pengarna så att de överhuvudtaget kan ha råd att ha de här små kyffiga hyresrummen som de bor i. Det finns en ilska i den här berättelsen som är väldigt spännande. Så att Martinsson var en av de stora arbetarförfattarna. Så att Mor gifter sig, väldigt läsvärd. Det finns två delar till. Man får följa Mias uppväxt. Det börjar bli riktigt hög här på min sida, ni skulle bara se. Och den sista boken som jag tog med mig var Harper Lees Dödssynden, To Kill a Mockingbird, som den heter på originalspråk. Det är lite grann en berättelse med flera lager. Det är en barndomsskildring. Man får följa en tjej som kallas för Scout. Hon växer upp i en småstad i amerikanska södern på 30-talet. Och man får liksom se hela världen genom hennes ögon. Hon har en far som har det fantastiska namnet Atticus Finch. Han är rättrådig advokat i den här staden. Och ensamstående då med Scout och hennes bror Jem. I den här staden så är det en man som anklagas för våldtäkt. Mannen som anklagas är svart. Kvinnan som anklagar är vit. Och det här liksom river upp en storm i hela staden. Atticus Finch går in och försvarar mannen. Som helt uppenbart är oskyldig. Men han är liksom den enda. Och det blir som ett liksom krig nästan i den här hela staden. Så en otroligt gripande skildring. Av ett jätterasistiskt samhälle helt enkelt, och skildrat genom ett barns ögon. Ja, och den är så lättläst och den är lagom lång och bara jätteläsvärd. Så det var liksom sommarhögen. Jag kan vickla så ni får se. Här står den. Lite snabba tips från bibliotekarien. Tack med mig.